För det här är typ meningen med livet. Sämre. Så. Jag har ett rätt välutvecklat belöningssystem. Jag belönar mig i så fall hela tiden, inte bara när jag har gjort något speciellt. Jag är värd en semla, jag är värd en chokladkaka, jag är värd... Alltså jag tänker inte så mycket på vad jag äter faktiskt. Det här kommer jag sakna. Det här kommer jag sakna riktigt mycket. Alltså den här lunchen, kan det bli bättre? Men jag är ofta i situationer där jag hetsar kanske med maten. Jag ser inte till att det blir bästa kvalitet. Jag är rätt kräsen med vad jag äter också. Det blir så krångligt. Jag äter inte vid rätt tider säkerligen. Med rätt mellanrum. Jag slarvar. Jag slarvar jättemycket med maten. Jag trycker dem bara och njuter av varenda tugga. Det här är den. 1000 fria kalorier. Jag har liksom förberett mig hela dagen. Jag har gått på gymmet och jag har gått och jag har funderat på hur den här stunden ska bli. Och nu är det dags. Nu är det dags. Nu är det dags. Hej på er kära vänner, jag väljer ju naturligtvis att göra mat. Jag kan inte äta godis, jag tycker inte om godis, transfetter och high fructose corn syrup i en enda blandning. Nej tack, mat ska det vara. Det blir en liten tacofest, jag har gjort allting själv nästan. Egen älgfärs, naturligtvis egna kryddor, ingen sån påse eller passo. Salami, räkorna naturligtvis. Och här ser ni mina tacos. Räktacos, här har vi älgfärstacos, här har vi salamitacos med de olika såserna. Ja, det är ungefär så här livet ska se ut tycker jag. Tack så mycket. Ja, det är så gott. Jag fattar inte heller hur rapsamma kan vara goda och vanliga. Ja, det är så gott.